André Kallisir, J Södras mittback efter 4-0 hemma mot Brage. Hur känns det? Det är jätteskönt. Jag tycker att vi börjar lite trevande då. Som att vi var ganska långa och fick inte riktigt tag på andra bollarna. Men vi kom in i det mer och mer och vi spelar upp oss och vi får det här dubbelläget precis innan målet då, som är väldigt viktigt. Så när vi får in det här första målet så rullar det på och vi börjar spela ut lite mer. Och det känns väldigt bra, roligt. Brage var väl, sanningen att säga, inget bra lag, eller vad säger du? De har ju väldigt dåligt självförtroende just nu. Och det märker man både i passningsspelet liksom och när de får in det här målet att då tappar de ännu mer. De är duktiga där uppe, där stora killar och de får lite bollar att jobba på, men ja, just idag var vi bättre tycker jag, absolut. I slutet av matchen fick du en smäll och sprang omkring med bomull i näsan, berätta. Det var en nickduell då som jag får en armbåge. Det är dueller och det händer varje match, så det är ingen fara. Näsan ser okej ut. Tack så mycket. Tack.